performando un po' più sempre. Con Guo Dofu Guin här borta. Hur gör han? Vad gör Abrikane? Han joggar ju bara. Jag har lugn öppning. Tack. Ja, herregud. Kom igen, det går för sakta. Kom igen, grabbar! Abrikane, kör nu! Jag sa åt honom, ligg inte på ytter. Ja, han är ju också, men han joggar ju bara. Ja. Kom igen, Abshir! Kom igen nu, kör nu! Ta i lite nu! Kom igen! Vad gör Abrikane då? Han gör inget alls. Kom igen nu, Abshir! Kom igen, kör nu! Nu kommer han, nu sätter han igång. Kom igen, Abrikane! Ja, han är inte mer. Han är 14. Kom igen, Abshir! Kom igen, Abshir! Jobba, Abshir! Kom igen nu! Jobba, Sebastian! Kolla, han joggar i mål. Hur kändes det, Abdi? Lugn och fint. Grattis! Bra, Jan. Bra jobbat. Var det jobbigt, eller? Hur kändes det? Var det jobbigt? Vi joggade upp. Hur kändes det? Lugn öppning. Ja, jag trodde det var längre nu.